Dags att avsluta V75-spelet. Dagens dubbel två ekipagen har cirka 100 meter kvar till start. Sotten har gått i lopp nummer 11, kvick inledning. En bit ut i banan från 6 Zorro Wind och 7 Hipster Am. 6 Zorro Wind håller upp täten mot 7 Hipster Am som är på väg att tas upp och backa sig ner bakom. Men där finns också nummer 1 Sandsjöns Enzo som täppte till den luckan för 7 Hipster Am. 1 Sandsjöns Enzo är rygg på ledaren då, följt av nummer 3 A Good Point. Sedan är det 5 All Star i fjärde par invändigt, andra utvändigt till 4 Toto Barroso följt av 9 Borups Tornado. Samtidigt som ledande 6 Zorro Wind är på väg upp till första halvvarvet på 1.10,6. Längre ner på innerspår 11 Furious Rain som femte häst på innerspår. Följt av 10 Mon Falcone som är sist invändigt. Näst sist i andra spår 8 Galantis. Sedan avslutas fältet av 12 Billy Idol Jet. Men just nu Örjan Kihlström med Alessandro Gocciadoros. 6 Zorro Wind i tät position följt av utvändiga 7 Hipster Am kommer upp till varvspassering. Har gjort det på 1.14,2. Ut på slutrundan 6 Zorro Wind. Ganska beskedlig fas första kilometer med utvändiga 7 Hipster Am. 1 Sandsjöns Enzo finns i rygg på ledaren i par med utvändiga 4 Toto Barroso. Sedan 9 Borups Tornado i tredje par utvändigt. Vi har där invändigt läge för 3 A Good Point som trea följd utav. I ryggen varande 5 All Star som utvändigt om sig har 8 Galantis. Sedan är det 11 Furious Rain som finns där invändigt. Så stöter från kön 9 Borups Tornado drar tåget först i tredje spåra med sig i släptåg 8 Galantis. 1500 meter är passerade på 1.14,4. Strax bara halvvarvet kvar till mål för 6 Zorro Wind. 7 Hipster Am på utsidan. Jobbar vidare i tredje spår. Gör 9 Borups Tornado med sig. 8 Galantis. Utan lucka i rygg på ledaren. 1 Sandsjöns Enzo. Följt av 3 Good Point. Men Örjan Kihlström han kollar sig om axlarna och svänger in på upploppet. Och har klar kontroll om loppet tillsammans med 6 Zorro Wind. 6 Zorro Wind. 7 Hipster Am provar att gå i närkamp på utsidan. Det är 6 Zorro Wind som har en klar ledning här inne på upploppet och är på väg att försvinna ifrån här den sista biten för Örjan Kihlström som vinner med Alessandro Gocciadoro 6 Zorro Wind.